Jag tänker att ni har ju varit ute på internet flera gånger och ni har ju säkert googlat filterbubbla. Så vi kanske inte behöver lägga hur mycket tid som helst på det. Men jag är journalist och författare och jag är också folkbildare. Och min stick som journalist är att försöka förklara aktuella ämnen ur nya perspektiv. Och när jag skulle förbereda den här så tänkte jag, vad är min slutsats av det här valet? Vad har vi varit med om? Och givet det faktum att jag drev ett instakonto som heter Väljarskolan. Som blev störst av alla konton i Sverige som inriktat sig på val. Större än alla andra medier. Jag har också hållit på, precis som Jipet sa, jag har hållit på med teknik innan. Jag har fattat lite grann om sånt. Jag skrev en bok som heter Den stora bubblan. Så vad är egentligen den stora bubblan här? Jag vill prata mer om svensk politik, om filterbubblor, om partiernas kommunikation, om hur politik har gått från visioner till talepunkter och varför det är bajs. Problemet med faktakoll, mediernas misslyckande, den osannolika väljarskolan och vad ni ska göra om ni ska göra innehåll på nätet framöver. Okej. Okay. Vi börjar med åsiktskorridoren. Ni har allihopa hört så att folk säger någonting outrageous på nätet och sen säger de, fast det får man väl inte säga i det här landet. Ofta med så retlig ton också. Och tänker man, fast du sa ju just det. Så vad är liksom problemet här egentligen? Jo, att debatten inte längre handlar om att övertyga den ena eller den andra, utan det blir en debatt om debatten. Där man säger, så kan man inte säga och säger så och det där, bla bla bla. Liksom. Istället för att liksom, diskutera de här frågorna. Det här är någonting som vi har märkt under flera decennier. Och det kan göra att man ibland kan ha en diskussion där vi hör att högern säger att världen blivit bättre på grund av kapitalismen. Vänstern säger att världen har blivit sämre och mer uppdelad på grund av kapitalismen. Och här är problemet. Båda två är sanna. Men att hålla två saker i huvudet samtidigt, det är svårt idag. För vi har fått den här polariseringen och som egentligen kan förklaras. Om ni ska förstå allt det, då ska ni se filmen som heter Thank You for Smoking. Och jag orkar inte se den, så googla det och så googla liksom The Ice Cream Debate. Det handlar om att jag debatterar idag, debatterar jag alltid inför publik. Som jag ska debattera med Anna här så säger jag att vaniljglass är bäst i världen. Hon säger att chokladglass är bäst i världen. Förr i tiden hade vi kanske kommit överens, vi svenskar, vi konflikter där båda två. Så här, vi kanske kan vaniljglass, chokladswirl som vi kränger någonstans. Men inte idag, utan då kommer så säga, chokladglass, chokladglass alltså, jasså. Alla dagar i veckan, alla högtider, jämt chokladglass. Hon är ju dum i huvudet, det känner ni ju. Och grejen är, inför en debatt så handlar det inte längre om att övertyga henne om att jag har rätt. Utan att övertyga er om att hon har fel, för då har jag automatiskt rätt. Och det är därför som alla debatter i tv är så jävla tråkiga nu för tiden. Så det måste vi höra, vi debatterar alltid inför publik. Och därför kan man inte säga att Sverigedemokraterna har fått oförtjänt mycket. De gamar det här bättre än någon annan. Sverigedemokraterna förstår precis den här retoriken mycket bättre än någon annan. Jag kommer komma tillbaka till det. De har fått precis den uppmärksamheten de förtjänar. Så det är inte allting deras förtjänst, utan det kan vara andra som har gett dem det. Låt oss komma tillbaka till det. Filterbubblor då? Ja, googlar ni så har ni fått reda på att filterbubblor är helt enkelt det som skapas runt omkring oss när vi har algoritmer som ger oss mer och mer av det vi vill ha och filtrerar bort allt annat. Det här pratar vi ofta om att liksom, det är besvärligt för oss. Men grejen är det att det inte bara det tekniken som gör det här. Vi har ännu kraftiga algoritmer i vårt huvud. De kallas för bekräftelsejäv. De är oerhört väldokumenterade i psykologiforskningen. Och inser att sånt som ligger i linje med det jag redan tycker kommer jag anse vara mer rätt än något som kommer från ett helt annat håll och konfliktar det. Det här gör vi för att spara energi. Det finns en hållbarhetsaspekt av det. Det kallas också för att vara fördomsfull. Om jag såg någon i förrgår som hade en gul sjal och hon var jättearg mot mig så kommer jag tro att du är arg mot mig. Det sparar mig typ en sockerbit energi, så det är ganska praktiskt. Men du kan bli drabbad, det är dåligt. När vi pratar om filterbubblor, algoritmer och skälleprogram, kommer du ihåg tre saker. Ett, de fungerar inte alls dåligt. De fungerar jättebra. De fungerar exakt som de har tänkt. Och det är det som är så svårt att fixa dem. För fixar man någonting som faktiskt funkar exakt som jag sagt. Du får mera med det som gillar. Det blir mer och mer sticky. Du lämnar på sajterna längre. Vi kan kränga fler annonser. Ett, de funkar som ska. Två, det mentala filtret är värre. Vi är ju fördomfulla som 17. Här kan vi inte ha någon tekniker i Silicon Valley som kan programmera om oss. Utan det är jag som fördomsfull som fan. Det är inte så att vi är mer polariserade än någonsin. Det är lögn. Vi har alltid varit oerhört polariserade. Vi har mer tillgång till information idag än någonsin. Men jag som är uppväxt på Bjärhalvön har alltid tyckt att liksom Kullhalvön är skit.
Det är ju en fysisk bubbla jag har befunnit mig i. Det har vi alltid haft förr. Sen om vi vill ta del av det, det har med mentala att göra. Och nummer tre, vi skyller jättegärna på teknik. Om man är som jag, vit medelårsman som då och då dyker upp i tv, sitter i någon panel utan med tvärsäkt om random grejer, så tycker man att de har fel. Så att när någon säger, varför såg ni inte att det här skulle hända? Ja, då skyller man på såklart opinionsinstitut eller på algoritmer. Det är mycket skönare att skylla ifrån sig än att tänka, nej, jag högg i sten på den där liksom. Filterbubblor förklarar absolut ingenting om varför Donald Trump vann. Men det förklarar ganska mycket om varför så få såg honom vinna. Att jag först på att han skulle vinna en vecka innan var att jag bara manipulerade ett virtuellt algoritm. Byggde två bubblor, en republikansk och en demokratisk. Noterat att den demokratiska handlar om fakta och ordentliga saker och credentials som plan. Donald Trump var bara ilska. Men eftersom den stora bubblan i USA var ilska så borde den lilla bubblan vinna om den stora bubblan låter likadant. Det var min enkla analys. Men kan man googla mig så kan man se att jag står in i TV4s valvaka och säger att ja, jag tror Donald Trump vinner, fast ändå inte riktigt så här. Liksom. Jag hedjar som fan. Vit man i media. Så vi ska också komma ihåg det, liksom, att tekniken är inte problemet här, den funkar skitbra. Det är här inne sitter problemet. Och också som sagt, filterbubblor som sådant är ingenting nytt. De som hävdar att filterbubblor inte finns, de är dumma i huvudet. För de har inte förstått att filterbubblor är ett annat ord för världsbild. Och världsbild, det är klart som 17 vi är olika. De som säger, ja men forskarna på Göteborgs universitet, jag pratar med dem då. De säger att filterbubblor finns. Men de ibland definierar det som att filterbubblor är fullständigt hermetiska. Och det finns ju inte, det är ju löjligt. Men som sagt, deras PR-avdelning skrev, filterbubblor finns inte. För de gamar hur vi medier funkar. Det blir rubriker, det blir klickvänligt och så kommer det in till Göteborgs universitets sajt. Men filterbubblor finns, tro ingenting annat. Men de ser olika ut och de finns överallt. När vi väntade barn, jag och min partner, så berättade för min mamma att vi tänkte döpa vår son till Svante. Hon svarade, Svante, det är ett kattnamn. Som sagt, hon är en sorts bubbla då. Okej, allt detta om filterbubblor. Låt oss prata om partiernas kommunikation. Partierna idag vill visa att de förstår folk. Att man känner vad de känner. Reinfeldt var den första svenska politiker som alltså sa, jag var i Säffle och träffade Anita, 45. Och så drog någon random story. Han var där för att visa att han var en man i mängden. Han förstod deras åsikter. Och grejen är att när vi pratar om fakta, ja, det är torrt och kliniskt. Och en känsla, den känns ju i magen. Den är mycket, mycket starkare. Så istället för att hänvisa till fakta så hänvisar man till folk. Finns det någon lösare referens kan jag fråga mig som forskat och skrivit. Men det funkar på en politisk scen. Folk säger att invandrare snor mina jobb. Jag har fakta på det. Nej, man måste väl lyssna på folk. Jag är ju politiker, ska vi lyssna på folk? Det där är också ett jättebra sätt att gamea systemet så att säga. Inklämmer kan klandra folk för det. Folk är rädda. Ja, det är de väl. I någon mån. Folk är trygga också, men det säljer inte lösnummer. För att nå ut idag så måste man vara tydlig. Så håller man på en massa tydliga saker och säger man ungefär samma sak gång på gång. Men man säger inte längre varför man tycker någonting. Man pratar inte om ideologi utan man kör de här talepunkterna gång på gång på gång på gång. Och då tänkte jag så här, vi kan bara lyfta upp de där talepunkterna och visa vad folk egentligen säger så kanske vi kan få mer överblick. Ni känner ju till att Twitter alltid varit en träskmark med olika åsikter och troll av olika håll. En del kul grejer och ganska mycket internetmän som är där. Ja, det är alltså kulturmän fast de håller på med internet och berättar för er hur det funkar. Om ni är tjejer vet ni exakt vad jag menar. Så då byggde jag något som heter filterbubblan.se. Filterbubblan är en helt, finns på alla sajter, funkar överallt, jättegratis. Jag har tagit de 350 största kontona i varje politisk sfär. Och sen sorterar man dem, man skapar bubblor. Det är sorterat också bort, vi tar bort kattbilder och sånt här. Så ni slipper massa memes och skit. Utan det är det här ni får. Ni får precis vad folk säger och sen står det under vem som har sagt vad. Så kan man göra det. Jag har då delat in de tre huvudbubblorna som påverkar svensk politik. Det är den rödgröna, den grönblåa och den blåblåa. Här syns mina public service-rötter för idag skulle de säga blåbrunt. Och då kan man gå in och titta här. Så här går diskussionen. Och då var min tanke att då ska man kunna göra det som en enkel analys. Sen dessutom så gör vi en semantisk analys i realtid av allting som sägs. Så vi kan få 10 olika ämnen som det är försvar eller om integration och så vidare. Det här är oerhört kraftfullt fast ser oerhört banalt ut. Och det var ju själva grejen. Och då tänkte jag, då kan folk gå in här. Ska vi inte ha, men ska vi sortera dem här? Ska vi titta här? Nu har hänt någonting, vad spännande. Åh,
i den här bubblan så använder man ofta begreppet skattesats. Medan här borta pratar man om skattetryck. Mm, vad kan det bero på? Och så skulle det leda till en diskussion om att ja, men kanske har vi olika inställningar till staten. Som digital folkbildare tycker det här var spännande. Den här gick live 18 månader innan valet. Men jag är ju inte någon viktig människa eller inte ens en kändis. Så därför tänkte jag det var bättre om det här låg på någon annan sajt. Den här har 500 000 utvecklingskostnader tack vare att jag fick med Making Wave som är svinduktiga på teknik. Använd dem när ni ska göra avancerade saker. Men då sa vi, vi skänker det här till ett stort mediehus för 1 krona. Och så kan de göra det. Så kan tänka SVT säga i Agenda, tycker ni den här debatten var korrekt eller inte? Gå i så fall in på filterbubblan.se/integration. Och så kan ju folk själva se. Eller DN skulle kunna djuplänka in till det här. Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter, Sveriges Television och Sveriges Radio fick de här. Fick allihopa ändå så här. Vill ni ha den här tjänsten? Gratis. Ingen förstod detta. De förstod inte alls vad det pratade om. Sveriges Radio hade en ganska lång diskussion och kom fram att det här var jättebra. Men det skulle bidra till fler filterbubblor. SVT vågade inte ta i det för de förstod inte riktigt alls för de ville ha det på sina plattformar. Och DN tackade nej till det för de menade att detta inte var journalistik. De var oroliga för också att det skulle göra att Peter Wolodarski skulle bli ansvarig för allting som sägs på Twitter. Jag som är precis så nördig som jag ser ut, jag har såklart läst user agreement på Twitter och vet att så inte är fallet. Jag gjorde till och med en särskild utredning för det. Men det slutade att DN sa, det här är inte journalistik. Jag försökte då förklara att detta kallas för datajournalistik, det är nytt och fränt och kom ihåg vad ni hörde det först. Men de menar att det mer handlade om att datajournalistik var mer att man kör en 360-kamera på en troll i citytunneln och så kan folk ha VR-glasögon på sig i papp och så känns det som kvalitetsjournalistik. Vi hade olika syn på saker och ting kan man säga. Men så är det. Ja, det rörde mig inte så mycket i ryggen. För 2 veckor senare så skrev Harvard Nieman Lab vid Harvard skrev om det här som ett exempel på nyskapande journalistik. Jag tror också att det var liksom, det här flög aldrig riktigt. För att det också var lite för tidigt. Då kändes Twitter lite fränt och sådär liksom. Men det känns ju kanske inte så längre. Och kanske var jag också trodde att man skulle vara mer intresserad av nyans än vad det var. Ska vi utvärdera vad partierna sa i valet? Ja, då kan vi gå in här och titta. Särskilt om det har hänt någonting kan vi gå in. Det här är ju live hela tiden. Och det ligger liksom en fördröjning på någonstans mellan liksom 0,05 och 0,3 sekunder. Så att ni kommer, det är även för er som är otåliga kan tycka att det här är bra. Ska vi utvärdera vad partierna gör sen i valet? Ja, då får vi såklart titta på vad är det som, vad kan man säga? Det första är att väldigt få partier förstod att sociala medier är sociala, inte medier. Du och jag ska göra upp om vi ska spela badminton på torsdag och så ska vi hålla på med det i Messenger eller Insta. Och så bara dyker upp så här, Kia Ceed, privatleasing. Reklam. Alla hatar reklam. Och varför la man så mycket pengar på sin kommunikation? Ja, för att den inte är intressant. Man är tvungen att pusha grejerna hela tiden. Så det kan ni också bra veta. Liksom, om du skulle ha en sociala mediebyrå eller så här, som pratar om att vi måste pusha alla inlägg. Ja, det är för att ni är ointressanta. Alla håller på med reklam och det hatar man ju. Berättelser, ja. Förklaringar, ja. Reklam, nej. Propaganda, nej. Och det där är också liksom någonting som vi ska tänka på, att om vi tänker för mycket som journalister, det ska vara nytt, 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 då gör vi nytt innehåll hela tiden. Istället för att fokusera på att liksom sammanfatta saker och ting. Det var partierna väldigt dåliga på att sammanfatta. Så, okej, det här är det vi har sagt tidigare. För sociala mediemänniskorna på partierna sitter i sina egna sociala mediepartibubblor. Och där har man pratat om det här skitlänge. Så, men det där inlägget har ju alla läst. Det minns ju alla inlägget vi la för 8 veckor sedan. Det minns inte en käft. Så att vad man borde göra mycket mer är att inte ha text i bild. För det är irriterande och det kallas reklam. Och man borde också, by the way, här är allting vi har sagt när det gäller kvinnors rätt till sina egna kroppar. Jag vet, vi sagt det 4 gånger innan i veckan. Men om ni kan titta på statistiksidan på Instagram, vilket uppenbarligen verkar svårt. Så kan vi konstatera att de här gångerna har vi sagt det, vi hade så här mycket träff. Okej, då kan vi säga det igen och igen. Detta om partiernas kommunikation som sagt var torftig på många sätt. Men Sverigedemokraterna var bäst. Därför att de berättar om fakta. De var de som var absolut bäst på att leverera fakta. Här kommer en ny studie som visar att det kommer komma 300 000 flyktingar till Sverige de kommande 5 åren. Man säger det om man visar en bild på Sverige. Ingenting mer. Dag 2 talar man om.
Det motsvarar ett nytt Malmö. Man upprepar samma sak, fortfarande fakta och korrekt. Och sen drag tre blir något som är ganska tveksamt. Men ganska ofta så, ja, men här stämmer. Det här stämmer, det här kan jag relatera till. Generellt kan man också säga att de som är absolut sämst på sociala medier, det är ungdomsförbunden. För de höll bara på att attackera varandra och det påminner om liksom min dotters 12-åriga snappflöden. De håller på att trasha varandra. Det vill vi inte ha mer av. Så om ungdomsförbunden här, skärp er för fan. Problemet här är ju att politiken har gått från visioner till talepunkter. Man säger ju samma sak gång på gång på gång på gång för att det ska vara enkelt. Och det får ett rad olika effekter. Först ska vi tänka så att talepunkterna är framtagna för att ge publiken vad de vill höra. Det här ärvde vi från, vi som är så gamla kommer ihåg det. Det här var ju Clinton som var först med det i valkampanjen 91-92 någonstans. Man helt enkelt kollar, vad vill folk höra? Vilka ord vill man använda? Och sen använder man det. Och då tjatar man på dem för man tror att det är det som ska få tränga igenom bubblan. Man säger flera gånger. Politiken, talepunkterna här idag, är framtagna för att ge publiken vad de vill höra. Inte vad man själv tycker att Sverige behöver. Problemet här är att utan som de här ideologi så blir all politik åsikter. Och alla åsikter är lika mycket värda. Att jag har fakta att vaniljglass är mycket bättre än chokladglass spelar liksom ingen roll om vi bara reducerar allting till åsikter. Det här öppnar också upp populister. Det är därför som alla debatterna i tv var extra sega. Det är ju för att liksom alla står där för talepunkter, säger Annie Lööf och så säger KD och så nästa. Och så kan komma Jimmy sist, kan man säga, ja men hör på det här trötta gänget. De säger ju samma sak om och om igen. Och han har ju helt rätt. Han behöver inte ens komma med någon egen politik. Han kan bara konstatera det. Alla de här har fel. Jimmy har rätt. Och då klart, då vill man skriva om det. Och så skriver jag om det och så får en massa uppmärksamhet. Det Zeynep glömde säga i morse, det var att efter den här liksom debatten om i Ferguson, vad som hände det är att Facebook då introducerar ett bredare spektra av, istället för bara tumme upp, tumme ner och arg gubbe, alla de här grejerna. Och Facebook ändrar då sin algoritm så att den manifesterar och premierar starka känslor. Så starka känslor här, starka känslor där. Vad tycker de där? Ja, inte vet jag. Och därför så kan man då gamea. Folk tycker det är jättebra eller folk tycker det är jättekass. Där vill du vara. I mitten vill du inte vara. Vill man förstå den politiska debatten och vill man förstå vad SD gjorde i valet, ja då hittar vi facit 1991. Jag pratar naturligtvis om grisen i säcken. Det är galenskapen av sig, fullständigt briljanta föreställning. Jag tänker på den första akten, den heter En kork i mörker och handlar om ett populistiskt parti. En dansbandsopera med genomgående musik och en hejdlös handling som parodierar Ian Wachtmeister och Bert Karlsson. I föreställningen heter partiet en ny deodorant och partiledaren ser ut som Kalle Stropp och Rodan Boll. De kommer in och sjunger ett stycke, jag tänker recitera detta, jag tänker inte sjunga. Vi har vinden i ryggen och näsan fram så vi behöver väl ändå inget partiprogram. Som begränsar och låser, bara vi står där det blåser. Och har kappan efter vindarna vänd, då vi känner varje tillfällig trend. Det vill säga, allting är bara åsikter och ståndpunkter. Ingenting handlar om fakta och hur många som kommer hit eller vad kostar. Det blir hela tiden det där. Jaha, säger vi mediemän i tweed kavajer. Kanske man ska ha faktakoll. Vi går gemensamt med andra mediemän i tweedka kavajer. Så gör vi faktiskt.se. Problemet är att det är feltänkt. Därför om inte fakta betyder någonting, vad ska vi då kolla det? Det enda vi gör är så här. Finns ytterligare en synpunkt på vilken gas man använde i koncentrationslägerna? Eller vad man sa här borta? På sätt och vis blir man också populist här. Om fakta är blott en position så vill man ju hitta någonting. Och då hänvisar man liksom till folk. Vi måste ju tala och ge fakta för det vill folk höra. Och så ska vi försöka ge fakta och så här. Men det blir problem. Det blir ett exempel på att partiet också motarbetas av medierna. Titta, säger SD. Här förvalskar de. Faktiskt.se ljuger. Och så hittar man kanske någon liten grej de gjort. Eller det är en annan ståndpunkt. Eller i bästa fall är faktiskt.se och alla faktakoll bara fullständigt meningslöst. För det levereras för sent och i en helt annan kanal. Och är det någonting vi kan också lära oss av det här medierna och sociala medierna, det är att det finns en kanal som dominerar allting nu för tiden. Och det är Instagram. För Instagram är som Facebook fast snyggt, det är som Twitter fast snällt och det är som YouTube fast stående. Och det använder inga kvinnor.
Men grund och botten med det här, det är liksom ett annat sätt att börja kommunicera. Och att tänka liksom lite annorlunda i det här. Ja, men vilken tur att vi har med det, tänker ni. Men som ni alla kan vittna om, ingen blev klokare av mediernas bevakning av valet. Jag ska nu ta DN som exempel här och hacka på dem. Det beror på att de är största tidningen i Sverige, ingenting annat. Men att de också är, liksom, har ganska hög svansföring. En månad innan valet så gör DN en stor artikel, en helsida, där de har granskat att S har granskat SDs ekonomiska politik och kommit fram till att den inte hänger ihop alls. DN frågar då, för att det var opartiska, SD, stämmer det här? SD säger nej. Okej, säger DN och trycker det här på en helsida. Och levererar det som någon slags journalistik med inte minst en stor puff på omslaget. Vad de glömmer bort att de precis har producerat är en svidande kritik av den liksom journalistiska granskningen de borde gjort långt innan. Eller ta SVD med sin valkompass som bara förvirrar eftersom den i grund och botten är helt fel. Man tar till ett kvällstidningsgrepp med vilken karaktär är du i Game of Thrones? Och skulle lägga 5 minuter på det bara, du är centerpartisten, han med den långa hornen. Det funkar ju inte. Vi kan inte reducera demokratiet ett val på 5 minuter. Jag skulle vilja göra en valkompass med 80 frågor. Och sen får det bara, i ditt fall, inte en jävla aning. Du får nog kolla upp det här själv. Det hade varit bra för demokrati. Men det andra bara förflackar och fördummar. Det är 5 saker som vi kan ta upp som medierna gör fel och som förklarar varför det var en sån total kollaps i de svenska medierna i det här valet. 1. Man är fast i sin egen bubbla. Man tror att man själv tar, att alla tar del av nyheter via så stora medier för att man själv gör det. Man tror att alla känner till hur politiken funkar. I en intern undersökning som jag har fått se från SVT så visar sig att för förstagångsväljare, första informationskällan är kompisar, andra är faktiskt SVT, både Play och Broadcast, och tredje är Instagram. Det innebär att Instagram också är den första. Så tar man till sig information. Man läser inte morgontidningar, man läser inte andra. Men så är man en journalist så tror man att det är ett, det är så alla gör. 2. Man är rädd för att peka ut lögner, för att man ska uppfattas som partisk. Vi ser inte live-korrigeringar på det sätt man kan se i USA. Vi ser inte, men det här som Annie Lööf säger, det är ju helt fel. Centerpartiet och hela alliansen höll på under hela våren med att prata om flygskatt. Vad dumt, vi ska ställa differentierade bränsletillägg. Och jag här blir lite nördigt, men det finns faktiskt Genève-konventionen när det gäller bränsletillägg och flygfotogen i Europa som förbjuder detta. De har ett förslag som är helt orealistiskt. Det säger ingen, för man ska verka inte verka som partisk. Utan då ska det minsann fakta kollas först och komma senare. 1. Fast i bubblan. 2. Rädda Peter Lögner. 3. Man skriver huvudsakligen för varandra. Politiken och stora medierna, den rapporteras som om det varit en fotbollsmatch. Och så har vi olika insider hit och dit och vi springer i riksdagen hit och dit. Liksom. Ja, men då ska vi, så kommer du med någon jättekrånglig analys här om att då kommer Annie Lööf och så kommer KD och så kommer säga nej. Då säger jag, du kunde inte ha mer fel, säger jag. För jag skriver ju egentligen för dig. Jag har en ännu fiffig analys för jag har ännu mer inside. För jag har pratat med Annie Lööfs man och spott i kaffesump. Och problemet är att vi som inte är insatta då, vi som är vanligt folk, vi bara, vad snackar de här om? Vad bygger det här på? 3 eller 4, man är mån om klick. För säger någonting som är outrageous, något som är konstigt, då måste vi skriva om det, för man måste ju skriva om vad folk vill ta reda på, eller hur? Säger vi och låter som populister själva. Och då får man liksom så här, men jätteenkla klicklösningar som bara säger, det här driver jättemycket trafik, och så blåser man upp det till någonting liksom. Istället för att säga, vad är vettigt, vad är intressant? Här finns också ett annat problem. Media pratar om sig själv som den tredje statsmakten, som man vore public service bra för alla. Det är man inte. Media är helt vanliga produktbolag som gör grejer hela tiden. DN har anställt massor med journalister och står och säger, gud vad vi är duktiga på att vi anställer journalister. Ja, varför gör de det? För att de behöver mer innehåll för att kränga mer annonser. Men om vi hela tiden tar på oss att vi är, oh vad vi är bra, oh vi är så himla fina så här liksom. Då kan det också bli helt fel. Då tänker man annorlunda. Och sen ser nummer 5, man är fast i den här nyhetscykeln. Man tror att nyheter är viktigt. Det är det som Trump är mästare på. Man säger något ännu mer outrageous än vad jag sa nyss. Och då springer media dit utan att tänka efter. Alltid fått ett nytt fokus.
Men om vi nu inser att media bara är helt vanliga, sketna produktbolag, ska de inte ha samma känsla, ska de inte göra samma sak, nämligen att leverera nytta. Och det är därför som alla medier misslyckades. De levererade nyheter, men inte nytta. Så skillnaden mellan svenska mediehus, när vi jämför med dem, och till exempel New York Times, så säger de att de har så mycket resurser. Nej, det har de inte alls det. De har mycket resurser, men de är fokuserade på att leverera nytta, inte nyheter. När vi nu har fått massor med poddar som dyker upp här, så är det för att liksom, vi gör en daily. Man snor det som New York Times har gjort, men man har inte läst på ordentligt. Till exempel Aftonbladet. Jättekassa morgonnyheter. Det är som om Mix Megapol hade gjort dem. För jämför man dem till exempel med New York Times, så levererar de extremt mycket värde. Skitnördiga, jättebra. Jag blir extra förbannad när jag vet hur duktig Aftonbladet kan vara på andra håll och kanter. Det är för att man inte tänker i nytta. Ingen vill ha det. Alla vill ha en summering, en fördjupning av någonting annat. Detta är liksom en reflektion jag gör. Inte minst efter att titta på att hur är det möjligt att väljarskolan hade fler som större räckvidd och fler... Hallå, där. Ja, här blir det clickbait. God knows why. Väljarskolan som jag startade med 0 följare 1 juni hade 20 000 följare på valdagen. Ni som kan någonting på sociala medier vet att hur många brukar nå ett konto. Ja, i runda slag är det mellan en femtedel eller en sjättedel. Inte med väljarskolan. Den nådde 5 gånger så många. Sista veckan nådde väljarskolan 120 000 personer. Hade 2,1 miljoner sidvisningar. Det är större än allt annat i form av specialiserad valbevakning. DN slog mycket stora trummar för sin valbevakning, inte minst Viktors val, som är jättebra analyser som man sedan tramsar bort för att skaffa sociala medier. Väljarskolan, 7 gånger större. Vad är det då jag gör som är så himla bra? Ingenting! Faktiskt ingenting. Jag kan googla lite, jag kan ringa en presstjänst. Det är det. Men jag tror att det handlar om 3 grejer som man kan ta med sig i det här. För det första, fokusera på förstagångsväljare. Det är jättebra att säga det. Det var inte de som följde väljarskolan. Men säger man att man ska fokusera på förstagångsväljare, kan alltså säga, jag tjuvlyssnar lite grann, här får vi se. 85% av följarna på väljarskolan är kvinnor i åldern 25-45 år. 85%. Varför inga män? Låt mig mansplaina varför inte vi är intresserade av kommunikation. Så det är en väldigt spännande målgrupp som är där. Men nummer 2, extremt fokus på nytta. Aldrig nyheter. Aldrig nyheter, aldrig nyheter. Bara nytta, okej. Talmansrunda, vad innebär det? Hur funkar politiken? Hur gör det? Men också lite kunna skämta med formatet. Stories är ju underbart. Jag gjorde några sådana här stories som handlar om så här, kepsen bak och fram. Bara, what has the commune ever done to you? Efter 3 slides, bara, hur mycket cringe är det här? Alla bara, 100% cringe. Okej, då tar vi av oss kepsen och så säger vi nu när vi ändå uppmärksamheten, låt mig förklara kommunallagen. Och då har man med sig en jävla massa människor som får någonting om kommunallagen och förstår det. För väljarskolan hjälpte ingen att göra någonting. Väljarskolan hjälpte folk att förstå, hur ska jag själv ta reda på information? Vilka driver mina hjärtefrågor? Så det är någonting jag tror vi behöver ta med oss väldigt mycket här. Liksom. Förstagångsväljare, nytta inte nyheter och sen förklara, inte påverka. Så här funkar det, du kan göra vad du vill. Väljarskolan var opartisk, kunde följa alla andra partier, kunde se vad de gjorde och så. Liksom. Men kanske bara förklara, det här händer. Och sen gång på gång på gång på gång. Man kanske byter bild, man kanske byter lite inledning, men man är i grunden samma text. När man är själv och gör det här, uppdaterar man 6-8 gånger per dag, så kräver att man jobbar smart med det här. Och 50% av det var samma innehåll hela tiden. Det är evergreens, det är folk, saker vi vill veta, det är inte nyheter. 3 lösningar som jag har lärt mig som ni ska sno bara rakt av. Det första är att sluta förmedla. Säljer ni grejer, kom ihåg att alla hatar er skit. Ni blir stör när vi ska reagera hur vi ska ha badminton. Då kommer ni in där med er Kia Ceed och privatleasing. Sociala medier är inte medier, det är som är sociala. Så puffa inget innehåll. Men intresset för folkbildning är extremt mycket större än vi tror. Och det gör mig hoppfull. Det är extremt stort. Folk hör av sig jättemycket och ställer frågor. Och är man bara datadriven, då kan man säga, okej, här tar vi in det. Vad funkar? Kan man se här? Liksom? Ett tecken på detta är att det som jag fick när valet var, det är ju aldrig över, men när valdagen hade varit så hade jag lovat att nu ska vi köra paus med väljarskolan och skulle lägga ner. Då kom folk och sa, flera stycken, det finns andra grejer jag skulle vilja. Och då upptäckte jag att det finns många områden i svensk politik som är underförklarade eller liksom under
bevakade. Privatekonomi är ett sånt. Och då startade jag Generation Ordning som på mindre än 2 månader blivit ett av Sveriges största privatekonomiska konton på Insta igen. Ett, sluta förmedla, börja förklara. Och då levererar man hela innehållet i texten. Sluta tro att någon vill ladda in er dumma app via något plusabonnemang här borta. Det vill man inte. Man får lite förklarat, tillräckligt mycket så kan man, jag kan få ännu mer fördjupning. Fine. Du måste börja med att leverera någonting på de här 2200 tecknena. Nummer 2. Förstå innan du förklarar. Känn din målgrupp. Förstå hur det ser ut i deras bubblor. Och kanske fatta att du sitter i din bubbla. Och ser det ut som jag är det extra viktigt. Förstå vad som gör att folk röstar på SD istället för att avfärda dem som idioter. Ingen som röstar på SD är rasist eller idiot. Det är mer sant att säga det än att säga att alla är rasister och idioter. Jag som hållit på och forskat på det här vet att alla som röstar på det för att det är logiskt för dem. Så frågan är, vad är det som gör att det blir logiskt? Och återigen, det finns väldigt många tidningar som gjorde jättemånga bra sådana reportage. Men tyvärr drunknar det i liksom de här lättsmälta grejerna vi pratade om tidigare. Och nummer 3, betala för medier. Det här kan tyckas kontrafaktiskt mot vad jag just sa. Men vi ska betala för medier för det vi gör är ett hantverk. Jag och mina kollegor, vi försöker hjälpa er att förstå världen lite bättre. Gör ni det, gör vi det bra, så betala för det. Gör vi inte det, sluta betala för det. Betala inte för DN eller för svenskan eller för någon annan om ni inte gör det. Och, ska man komma ihåg här, det handlar om vilken nytta det gör för dig. Den nyttan kan vara att du får läsa en artikel till om familjen Wahlgren. I min roll kan det vara att jag istället vill läsa om Lotta Engberg. Inte vet jag, det kan vara olika. Så det är inte så att jag rankar media olika där. Men tänk också på om du levererar mer att det kan handla om att du finns där. En av de mest prestigefyllda nya publikationerna är ju kvartal.se. De gör ju så här 20 000 teckens genomgångar av någonting om liksom tango i Polen och sånt. Det är säkert jätterelevant. Jag läser jättelite av kvartal. Men de levererar skitmycket nytta till mig. Tänk, den gången jag är intresserad så kommer de vara min go-to-destination. Och vill ni få in folk på era plattformar så måste ni börja. Sluta förmedla, börja förklara. Börja förstå innan du förklarar. Och själv betala för medier om de gör det klokare.